Hej och välkomna. Tyvärr har det gått en lite lång stund innan jag gjorde ett YouTube-video. Men jag är tillbaka nu och ska spela lite Murder Mystery som jag har fått. Och ja, hoppas att ni har haft en bra dag. Men nu ska jag spela. Förut när jag försökte göra videon, vet du, blev den inte bra för vi var tvungna att, jag var tvungen att katta det. För det var dåligt, men... Amma! Jag blir gärna död. Jag låg mitt skill, tyckte. Ah, no. Ibland kan man inte få att man har det. Ja, det är jättevanligt att man får det som man har. Jag har till exempel inte allt som jag vill ha, men hoppas ni har haft ni gillar det här YouTube-videot. Och ja, det är typ den där grejen typ kanske. Vad ska jag göra idag? Ja. Han har redan öppnat den här. Vad händer med den här fall? Men jag har sett någon youtuber hoppa och parkoura på den här bion, för det tänker jag också göra lite. Undrar vem är den här? Tänk om jag ska bara kolla upp det. Det går ganska coolt. Men jag tror jag vet vem är den här? Vänta, hörde han bara pibbla? Jag är inte mördare som ni ser, för om han har inte kunnat snälla säga att han inte borde gå till mig. Guld! Okej, sen kan jag skjuta han som är... kan jag... Typiskt, vem var det? Jag såg inte. Men... Va? Och så kör jag igen. Snälla bli mördare. Åh, jag riskerar för att dö på den här. Nej, det kommer allting handla om död här nu då. Alltså jag vill inte bara dö. Och man kan dö väldigt enkelt här, fast jag ser ganska många som dör här. För jag är väldigt, väldigt rädd att dö här. Är snälla en subscribe fyll. Ja, du, så är det 100%.
men Det var coolt, så ni du typ kom typ flame och jag tror man kan få olika layer för att göra vann jag en gång. Äntligen. Men om jag inte kommer långt kanske jag gör en gång till. Men jag hoppas att ni gillar mina videos. För det tar ganska lång tid att göra dem. Kan ni förklara? Snälla. Ja. För snälla likea. Det är jättebra. Om det är okej om ni inte likea, men snälla likea. Det är support. Och ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra på den här sista för ja. Hur är det där? Nej, jag dog. Men jag tror att det är slut för idag. Hoppas du gillar den. Då ser du i ett annat video. Hej då!